Hur går det då till när koldioxid transporteras runt? Alltså koldioxid bildas ju ute i vävnaderna hela tiden. Alla celler måste ha energi, förbränner glukos eller fettsyror och så med syre och så bildas det koldioxid. Och sen transporteras koldioxiden i blodet på något sätt via höger hjärthalva upp till lungorna och där ska koldioxiden avges. Ja, om vi tänker oss att detta är en kapillär ute i vävnaden och det där är celler. Och sen har vi lite erytrocyter som går här, men de transporterar ju syre. Men om vi då tittar på koldioxiden, så finns det en koldioxidhalt i det arteriella blodet och den koldioxidhalten ligger på 5,3 kilopascal. Alltså partialtrycket för koldioxid är det. Tittar man ute i vävnaderna, då är det högre. Cellerna bildar ju koldioxid hela tiden och avger det ut i vätskan mellan cellerna här. Ja, sen är det ju bara vanliga diffusionslagar. Här kommer blodplasma. Blodplasma har 5,3 kilopascal och här är det högre halt. Då diffunderar det därifrån in till blodplasma. Så att när den rinner genom kapillären så blir det ungefär 6,1 kilopascal i blodplasman. Hur den här transporteras runt i blodplasman återkommer jag till. Nu tar vi bara att vi har när blodet lämnar kapillären så har det 6,1 kilopascal i partialtryck för koldioxid. Sen kommer vi upp till lungorna. Till en alveol. Bara repeterar vi här. Koldioxidhalten i atmosfären i luften här ute är väldigt, väldigt låg. Det är bara 0,04%. Så partialtrycket för koldioxid här är ju bara 0,04 kilopascal. Men om man tittar här, här har vi alveolen. Så är partialtrycket för koldioxid, det är 5,3 kilopascal i alveolen. Och det beror på att när jag andas så finns det ju en viss del, det döda rummet, av min luft som jag aldrig byter ut. Nu när jag andas så andas jag kanske 500 ml in och ut för varje andetag. Men 150 ml av dem är ju gammal luft som aldrig byts ut, som ligger kvar i döda rummet. Och det gör att partialtrycket i alveolen ligger på ungefär 5,3. Ja, det måste ju ändras lite med varje in- och utandning, men det ligger ungefär kring 5,3. Och då är det bara att tänka, jaha, vad var partialtrycket när blodet kom till alveolen? 6,1. Ja, okej. Okay. På vilket håll borde koldioxiden gå nu? Därifrån till dit, såklart. Eller hur? Mm. Men om den är 5,3 här, det byts ju ut här, men den håller sig kring 5,3. Ja, det betyder ju att blodet som lämnar lungorna också har en koldioxidhalt på 5,3 kilopascal. Det kan ju inte bli noll här om det är 5,3 där. Man kan bara diffundera ut tills det blir 5,3. Man kan inte få lägre koldioxidhalt här. Jo, man kan få lägre koldioxidhalt här. Och det kan vi, ni kan göra ett experiment hur det känns att sänka er koldioxidhalt. Här, och det kan man göra genom att man hyperventilerar. Det vill säga om ni ventilerar, ni byter ut mycket, ni ökar er alveolära ventilation mycket, mycket mer än vad andningscentret här uppe säger att du ska göra. Alltså andningscentret här uppe säger ju precis hur mycket du ska andas. Du behöver inte bry dig om det. Men om vi nu sätter igång och gör så här. Då kan vi sänka PCO2 här. Jag vet faktiskt inte hur mycket jag sänkte det nu när jag gjorde det. Men säg att jag sänkte det ner till 4,5. Men då blir det 4,5 här också. Och det känner jag av. Då blir man yr i huvudet. Det påverkar min syra-basbalans. När jag pratade om syret så sa jag att man kunde inte
En frisk person som andas genom att hyperventilera, så kan jag inte få in mycket mer syre i blodet, eftersom man kan inte, hemoglobinet kan ju bara bli fullt. Och den lilla ökning man kunde göra i blodplasma, den är så marginell. Men så sa jag ju att ja, men en del säger att ja, men jag kan hålla andan mycket längre om jag hyperventilerar. Ja, det kan du, och det beror på detta. Det jag gjorde nu. Om jag hyperventilerar så sänker jag koldioxidhalten. Sänker jag koldioxidhalten, det tar längre tid att höja den. För det är koldioxidhalten som säger att jag får andnöd när jag håller andan. Och det ska man inte göra om man ska dyka under vatten. Hur transporteras koldioxiden? För det sa jag inte. Jag sa att när vi kommer ut här i kapillären så tankas koldioxid in. Men jag sa inte hur den transporteras. Koldioxid, kommer ni ihåg, syre löste sig inte så bra i blodplasma. Koldioxid lite bättre, men inte riktigt heller. Så det är bara 7% av koldioxiden som är löst i blodplasma. En del koldioxidmolekyler, de tar sig in i erytrocyterna och sen binds de fast i hemoglobinet också. Så det är ungefär 23% som gör det. Men de binds inte på det stället där syret binds. Syre har ett speciellt bindningsställe på hemoglobin. Men det är inte på det stället. Utan det binds, alltså hemoglobinmolekylen är en stor proteinmolekyl, och så sitter där någonting som heter hem, och där satt en järn, och där binds syre till. Men koldioxiden binds till en annan bit av hemoglobinmolekylen. Men den stora delen, ja, de transporteras som en annan, det är egentligen inte, nu blir det inte molekyl, nu blir det en jon, därför att när man har blivit laddad heter man jon, en vätekarbonatjon. Så transporteras den mesta koldioxiden. Och det går till så här. När koldioxid kan reagera med vatten. Vatten finns det i blodplasma. Och alltså en koldioxidmolekyl träffar på en vattenmolekyl, och så slår de sig ihop, och då har du fått en kolsyremolekyl. Alltså koldioxid och vatten blir kolsyra. Det här är en reaktion som sker automatiskt, men den sker mycket, mycket snabbare om man har ett speciellt enzym som sätter ihop de här. Och det har man faktiskt inne i erytrocyterna. Koldioxiden kommer in i erytrocyterna, så sitter det här ett enzym som snabbt sätter ihop det så att det bildas sån här kolsyra. Skriver man det i formelskrift så ser det ut så här. Koldioxid, skriver man så. En kolatom, två syratomer. Så ser den ut. En kolatom, två syra. H2O, det är vatten. En syra, två sådana. Och sen H2CO3. Det är H2, två väte, en kol och tre syra. Så ser den ut. Kolsyremolekylen. Ni som har en sån här sodastreamer hemma, då kör ni in koldioxid ner i vatten. Och då sker samma sak. Då går koldioxiden ihop med vatten, och så bildas det kolsyra. Vad som händer sen är att den där kolsyran som har bildats, den går sönder. Och när den går sönder, det betyder att det lossnar en sån där väte. Jag lossnar där, det är en sån väteion. Och det som blir kvar, det heter vätekarbonat. Om man tittar på såna fina formler så ser det ut så här. HCO3, så står det HCO3 minus. Det är den där. Den har lossnat en vätejon plus, och så lämnar den kvar sin elektron där, och då blir den en vätekarbonatjon. Så här transporteras det mesta koldioxiden. Alltså det sker en sån här reaktion. Koldioxid och vatten blir kolsyra, och det var ett enzym som gjorde det, gick snabbt. Sen går den sönder. Det sköter de själva om, att den går sönder, och så bildar den vätekarbonat. Och den här reaktionen är en sån reaktion som kan gå åt bägge håll, va? För att det här väte, om vi nu tittar på den, vi kan titta på den molekylen. När den kommer till lungorna, när vi kommer till lungorna, så finns det, alltså egentligen så finns det i blodplasma, så finns alla de här, va? Men när den kommer till lungorna, så sticker den här koldioxiden iväg där. Och då är det så med såna här reaktioner, att om man går först på
När vi har mycket koldioxid så går reaktionen på det hållet. Det blir mycket sånt och går den på det hållet. Om man börjar plocka bort koldioxid som vi gör i lungorna, då åker koldioxiden ut. Då går reaktionen på det hållet. Vi ser så det blir rätt för er. Så här. Först så går reaktionen på det hållet. Koldioxid slår sig ihop med vatten. Det sker ut i vävnaderna. När vi kommer till lungorna så går reaktionen på andra hållet. Så på så vis så transporteras koldioxid alltså. Lite finns som koldioxid. Det är den koldioxiden där, va? Så, 7% fanns om det. En del är bundet till hemoglobin inne i. Och en del är bundet som vätekarbonat. Men man behöver inte bry sig så mycket. Man kan känna till det här, va? Och det kan ha betydelse vid olika sammanhang. Men när man pratar om hur koldioxid tankas på och tankas av i vävnaderna, då tittar vi hela tiden bara på PCO2-värdet. Då tittar vi alltså, när vi är i lungorna, då är PCO2 i lungalveolen 5,3. Den är 6,1 här. Och då tankas det ut. Då sker det ju sådana här grejer att bikarbonaten går över med koldioxid och så. Det tankas ut. Så. Det var det.